D1. Tajt i korgen, sladdra till. Håll där, och så pappa på. Håll där, sjuk med händer i golven. Det jobbar med varje repa så. Kom där, vänt upp. Ska vi. Tryck den här. Skjut kroppen. Kom igen. Yes. Yes, kom igen. Ja, har du räknat? Tryck från höften, där kör vi. Håll position. 2, 3, 4. Sträck på armarna, 5, 6. Huvudet i bänken, skärp dig. 7, bra. 8, 9. Kom igen nu. 10. Bra. Försiktigt med höften där. Kör där. Bra. Jobba på. Tryck från höften. Två bröstkorg. 4, 5. Tajt. 6. Raka armar. 7, 8, 9. 9, va? Ja, det är bra. Vad fick jag fan?
att du sträck på armarna där du gör det, att du pusser ut. Det blir så bra. Du håller samma böj i handleden, i armhålsleden. Ja. Du pusser ut skulden, så du kommer höger upp, men inte att du rätt på armarna. Nej, det är bara...